Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Det här är en Porsche 911 Carrera S. Det är den 8:e generationen Fas 2, det vill säga 992.2. Det vill säga det är den senaste varianten av den här bilen som visades så sent som i januari i år. Det här är en bil som får oss att le från öra till öra. Men samtidigt påminner den oss om något som gör oss något ledsna. Inte för att den är dålig på något sätt, snarare tvärtom. Men den gör oss att vi inser en ganska så brutal sanning. Vi är för sena. Och vad vi menar med dessa kryptiska ord, ja det kommer ni få reda på under videons gång. Samtidigt som vi berättar lite mer om den senaste varianten av Carrera S och tar den på en ganska så ordentlig provkörning. Så har ni det minsta lilla bilintresse så rekommenderar jag starkt att ni tittar vidare. Klockan är strax efter 5 på morgonen och det är en lördag. Och det vi har att se fram emot idag, det är dels en provkörning av den här bilen och en inspelning till vår kanal. Jag hoppas att vår passion för just bilkörning och den här kanalen lyser igenom i det material som vi skapar. Och det är där jag vill komma med min fråga. Jag hoppas att ni gillar det material som vi tar fram och därmed prenumerera på vår kanal. För det är det bästa sättet att visa ert stöd. Och samtidigt så missar ni inte heller när vi lanserar nytt content. Men nu, låt oss kika lite närmare på den här bilen. Och jag antar att många ställer sig frågan, vad är det som är nytt i Fas 2? Alltså 992.2. Och just med den här bilen, Carrera S, så är det korta svaret inte så mycket. Men låt oss kika på några detaljer. Det vi kan säga är att vi har en lätt uppdaterad stötfångare. Luftintagen ser något annorlunda ut jämfört med föregående fas, det vill säga 992.1. Och sen har vi också nya LED Matrix strålkastare. Det är i princip de sakerna man kan kommentera på här. Den största förändringen med just 992.2 är faktiskt i GTS-modellen. Där man bland annat har en helt ny 3,6 liters motor. Men främst av allt så har man en helt ny hybriddrivlina. Och där kan man egentligen spela en helt egen video om just den bilen. Vilket jag hoppas att vi kan göra inom en snar framtid. Den snabba slutsatsen som man kan dra här redan nu är att senaste varianten av Carrera S och 911 har uppdaterats ganska så konservativt. Å andra sidan så kan man säga, behöver man förändra något som är redan nästintill perfekt? Så här från sidoperspektivet så tänkte jag berätta några mindre saker som är generellt för den 8:e generationen, det vill säga 992. Vi har 20-tummare fram, vi har 21-tummare bak, 305 i bredd, det vill säga ganska så ordentliga sulor, vilket ger oss fantastiskt grepp på vägarna. Något annat som är värt att nämna, det är att jämfört med föregående generation, det vill säga 991, så är just den här generationen breddad med ungefär 45 mm här bakskärmarna. Vilket ger bilen verkligen ett väldigt tufft och sportigt uttryck. Här bak på bilen har det skett några mindre designuppdateringar som jag tror enbart Porsche-fantaster kommer lägga märke till. Så istället för att jag ska gå igenom vad det är som har förändrats här jämfört med fas 1, så låter jag er tittare beskriva vilka skillnader ser ni mellan fas 2 och fas 1. Den som får flest rätt i kommentarsfältet vinner ett litet pris. Men det har ju skett en hel del uppdateringar förutom designrelaterade sådana. Bland annat så har vi just i den här Carrera S en ny turbo, eller en större turbo, faktiskt från en fas 1 GTS. Vi har även nya bromsar, eller något uppdaterade bromsar. Och detsamma gäller även sportchassit som är då ett tillval. Med andra ord så har det skett en hel del inkrementella förbättringar med den här bilen, den här modellen. Men det är kanske inte så konstigt när man jobbar med en modell i nästan 60 år.
Då har jag hoppat in här i bilen och Pavel, han sitter faktiskt i baksätet med kameran i handen. Och han är ju 1,90 cm lång, så för alla er som vill övertyga sin respektive att det här är en väldigt bra familjebil, då har vi exemplet här. Men nu antar jag att det är väldigt många av er som undrar, vad är det då som är nytt här i fas 2? Och precis som på utsidan så är det mest mindre förändringar. Däremot så är några av dessa kanske något kontroversiella. Låt mig ge ett exempel. Så här i fas 2 så har vi, för att starta bilen så har vi en start- och stoppknapp. Istället som för på tidigare generationer en nyckel eller ett nyckelliknande vred. Och man kan ju argumentera att det här tar ifrån lite av känslan. Och speciellt i en sån här bil så är det de små sakerna som skapar den här större känslan av att köra en sportbil och starta en sportbil och liknande. På liknande sätt så har vi en helt digital instrumentpanel. Så tidigare så har vi haft en analog varvtalsräknare som nu är helt digital. Och återigen så kanske det tar ifrån lite av känslan. Men låt oss inte lägga allt för stor vikt på dessa ganska så små detaljer. Något annat som är nytt, det är att vi har en knapp eller ett vred här för att välja körläge som är på ratten. Och det är standard i alla 911 från just 992.2. Men överlag, låt oss inte glömma, det här är ändå en fantastisk interiör. Den känns väldigt väl ihopbyggd som den ska i en Porsche. Det känns som att man har använt högkvalitativa material. För det mesta ska noteras. Vi har kanske noterat några mindre saker där man kanske kan göra lite små förbättringar. Men främst av allt så är det också väldigt genomtänkt och funktionellt. Och det är väl kanske det som är viktigast i en sån här bil, där man vill faktiskt fokusera allra mest på just körningen och fokusera på var man placerar bilen i de tajta kurvorna. Och för er som har kanske ett öga för detaljer, då har ni säkert märkt att vi har Sport Chrono-paketet som tillval här. Och det innebär att den här bilen gör 0-100 på 3,3 sekunder. Låt oss prata lite prestandasiffror, för att det är ju så att den här fas 2 Carrera S har ju fått lite mer kraft. Närmare bestämt 30 hästar mer, så 480 hästar har man här. Och på papper i alla fall, då har vi oförändrat vrid, 530 Newtonmeter. Men vi skulle vilja faktiskt nästan tro att det är lite mer än så. Att det snarare är i linje med fas 1 GTS, det vill säga 570 Newtonmeter. Men det är ju bara en ren spekulation från vår sida. Sist vi körde faktiskt en GTS 992.1, alltså förra fasen, det var faktiskt på is i februari och det var väldigt roligt. Och vill ni se en kort snutt av det så kommer det här. För det är ju så att vi sitter också i en ganska så lätt bil. Beroende på konfiguration så kan vi i alla fall räkna med en vikt på 1540 kilo. Och räknar vi om det till hästar per ton, ja, då har vi 311 hästar per ton. Med andra ord, den här bilen rör på sig ganska så bra. Det är dags att reda ut den här kryptiska introduktionen. Vad är det jag och Pavel har varit sena med? Vad är det vi har missat? Ja, det korta svaret är att köpa en Porsche 911. För det är ju så att både jag och Pavel har kikat på att köpa en Porsche 911 i nästan exakt 10 år nu. Och vi har gjort ett antal TCO-beräkningar, analyser och liknande. Och i själva verket så var faktiskt målet i början att köpa en bas 718. Sen så gick det över till en Cayman S. Och i slutändan så leder väl alla vägar till en Porsche 911. Och nu sitter vi igen. Och det har hänt en hel del saker genom åren. Om vi bara tar ett exempel.
i alla fall prismässigt år 2018 när 992 var helt ny. Då kostade en Carrera S 1 155 000 kronor. Just nu är startpriset eller utgångspriset på en Carrera S 1 690 000 kronor. Det är ganska så mycket mer än bara en inflationsjustering. Speciellt när lönerna inte riktigt hänger med. Ja, då blir det ett ganska så stort hopp. Och vad vill jag komma med allt det här är? Ja, ibland är det inte så värt att vänta och liksom räkna på det och motivera och räkna varje krona. Den glädjen som vi har förlorat, som vi känner nu när vi sitter i den här bilen under dessa 10 år, ja, den kan vi aldrig ta igen. Så ibland gäller det bara att slå till. Så har man möjligheten utan att göra ett allt för dåligt ekonomiskt val, om man säger så, då ska man slå till. För tittar man bara på andrahandsvärdet, den har ju hållit andrahandsvärdet väldigt bra. Och jämför man med till exempel, inget illa om en Volkswagen ID3, så har nog den tappat rätt så mycket mer. Lite överdrivet. Ja, då kommer vi till den viktigaste frågan. Hur är det då att köra nya Carrera S? Och kortfattat så är det bara ren och skär glädje. Speciellt på en sån här kurvig väg, kurvig landsväg, så är det bara helt magiskt. Och jag är helt säker på att den här bilen passar perfekt på just såna här vägar. Även på banan, speciellt om man kanske inte är varje dag på banan. Då kanske man vill ha ännu mer kraft och ännu större bromsar och liknande. Men det här räcker ju gott och väl, så det är helt fantastiskt. Och vi skulle nästan vilja pitcha in till alla er som sneglar på den här bilen och har en familj med kanske lite yngre barn. Det går att ha det som en familjebil också. Så med andra ord, 911 löser allt. Men den gör sig kanske bäst på just den här typen av vägar. Och ni ser ju liksom hur glad jag är. Jag är tyst. Jag behöver inte säga så mycket. Ja, det är svårt att inte bli imponerad av 911 och just den här Carrera S. Om vi bara börjar med växlingarna. Alltså blixtsnabba och så mjuka. Och nu vill vi inte vända något som är positivt till något negativt, men det är nästan så att det är lite för mjukt, kan man tycka ibland. Man vill nästan ha en liten kick. Men ja, det är svårt att inte bli imponerad över ingenjörerna som har utvecklat den, att det kan mjukt som smör glider man bara runt här och växlar. Man hör ju knappt det. Och sen greppet. Greppet är helt otroligt. Vi har kört aktivt, om man säger så, på de här kurviga vägarna. Och aldrig har vi känt att vi tappar greppet. Det är helt otroligt. Vi har kört många bilar på just de här vägarna. Och den här är i en klass för sig. Så vad kan man säga förutom, ja, det här blir nog väldigt svårt att slå. Låt oss då avsluta med en genuin fråga till er tittare. Vilken bil ska jag och Pavel välja som vår daily driver? En riktigt rolig bil att köra. Och kanske genom denna video så tror ni kanske att vi är fast inställda på en 911. Och verkligheten är att nej, det behöver faktiskt inte vara det. För vi har kikat på en del andra bilar också. Alltifrån en Jaguar F-Type som vi gillade väldigt mycket till en Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio. Eller varför inte Toyota GR Yaris? Och ja, självklart är det här väldigt olika bilar. Med det gemensamma att de är roliga på sitt sätt att köra. Och de ger väldigt mycket glädje. Och det ska ändå sägas att kikar man på nya bilar, ja, då är det väldigt många som har försvunnit och inte tillverkas längre. F-Typen, R8, Nissan GT-R, bara för att nämna några. Så den slutgiltiga frågan är, vilken bil ger egentligen mest smiles per mile? Ungefär så här.